Jag är från Göteborg. Och hur en göteborgare kan sköta hejarklacken i Västerås, det är väl ganska... Ja, det är ganska märkligt rent ut sagt. Det tycker jag faktiskt själv. Då tar vi fram den viktiga sidan, andra sidan. Då ska vi se vad det står om matchen. Börsen, det är inte min avdelning. Straffen som avgjorde, ja. Den satt skönt att det var en given straff. Ja, man får väl diskutera här. Det var ju synd att matchen skulle avgöras på en straff om man ska se så. Ja. Han skriver ju här. Lika tacksam är Mikael Karlsson för klackens död. Det sjöng oss till seger. Även om inte vi var riktigt 100% organiserade igår. Alla ville sjunga sin ramsa och det är svårt. Det är 100 viljor. Som sagt var, det är kämpigt. Jag är lite tokig, men jag skulle säga så här, jag skulle vilja att alla ungdomar prövade idrott. Och sen får de se vilket som är roligast. Många tycker nog som många med mig att bandy är det roligaste att utöva. Och jag tycker det är ett tjusigt spel och man får ju frisk luft. Ja, så är det. Jag har lite hög klubba. De slår in, eller jag tyckte det var hög klubba. Och vi får väl se på TV vad som är sant. Det blir ju så för rätt som det är. Jag står och hejar, då är det mål någonstans och jag missar mycket. Och sen är det väl så att även om man har hållit på länge så har man ett hjärta för laget och då när det blir nervöst då går man och gömmer sig. Man åker långa vägar för att titta på matchen och sen då när det är spännande så då går man och gömmer sig. Gutten ville sätta sig ner. Och ta ratten, Gutten. Där har vi slut på den första halvleken. Kött, korv och glass, höll jag på att säga. Det ska ni inte göra. Ni ska köpa korv naturligtvis och kaffe. Så kan vi meddela halvtidsresultaten från de övriga kvartsfinalerna. Sandviken, Ljusdal 1-1. Falun, Lilla Linköping 1-3 och Edsby, Motala 2-1. Hör ni gott folk, har ni lyssnat lite här? Då ska ni bege er till Solvalla och Hammarby Bergers stora skakse. Hallå här! Efter matchen, ta din lugn! Ta din lugn!
Plåka inte utan håll er lugna! Lova det! Håll ved på fanan högt! Tiden var 83. Det är så snopet. Men så fort vi gör ett mål så lägger Västerås in en ny palett och så kvitterar de. Och sen när vi dessutom inte sätter mål på våra chanser, alltså då finns det finns en chans att slå Västerås. Hur lyckliga man är kan man inte prata om. Det går inte att ord beskriva. Det är en underbar känsla. Ja, min fru som är blyg och ja, hon vill vara anonym och allt det där. Nej, jag kramade om henne och pussade henne ordentligt och det fick jag göra. Fast vi var på offentlig mark. Och det var skönt, ja, det var härligt.